Oskar här igen och idag ska vi prata om Bibeln och hälsa och vi ska gå in på det här som har med våran årstid att göra, nämligen solen lyser väldigt mycket och då behöver vi ibland skydda oss från den och då använder vi diverse krämer och så vidare. Och jag spelat in det här avsnittet nere i Israel och på deras nationaldag, så därför släpper vi det här på Sveriges nationaldag också för att få knyta ihop säcken så att säga. För allting går ut på, både Israels och Sveriges nationaldag, det är ju framförallt att det är byggt på Bibeln. Sveriges nationaldag firar vi på grund av att Gustav Vasa blev smord till kung den 6 juni år 1523. Och det gav oss ju så småningom Bibeln på vårt eget språk. Och det har ju verkligen öppnat upp saker för Sverige. Innan var det ju man lyssnade bara på vad de katolska prästerna sa. Man förstod inte så mycket själv. Men det här blev ju en verklig reformation, som det kallas. Men det är ju på samma grund som även Israel är lagd från början. Och kung David då, som var framförallt en av förgrundsgestalterna som grundade då Israel för länge sedan. Han säger ju då att i psalm 23 här: du dukar ett bord för mig i mina fienders åsyn. Du smörjer mitt huvud med olja och fyller min bägare till bredden. Din godhet och nåd ska följa mig var dag i mitt liv. Och så vidare. Det är just det här med då att han smörjer sitt huvud med just olja. Det är det vi ska kolla på i samband med det här med då solkrämer. För att vi vet ju att många av de här solkrämerna innehåller, visst de skyddar oss, men innehåller en hel del annat som kanske inte skyddar oss, som tvärtom gör problem för oss. Men vi börjar med att kolla på det här som då är inspelat i Israel på deras nationaldag. Och så återkommer vi här till Sveriges nationaldag och lite mer om det här med solkrämer. Tjena! Och idag här på Israels då nationaldag ska vi också prata lite grann om Bibeln och hälsa. Och nu är det så att det är väldigt varmt. Solen skiner här. Och jag har faktiskt lagt på lite då så kallad solkräm. Fast det här är inte det man tror det är. Utan här bakom mig har jag en aloe vera. Det är en växt man brukar lägga på när man har bränt sig. Och det finns ju många krämer och så vidare. Men här har vi den rena växten. Och då, vad jag har gjort nu, alltså jag har tagit då olivolja. Sen tagit en liten bit aloe vera här. Det här växer ju vilt i Israel, men det kan man inte göra inte i Sverige. Men man kan köpa såna här. Och sen ser ni här, det här är ju saften då. Så man kan bara bryta av en bit, stoppa ner in olivolja. Och så har man då en solkräm gratis. Ja, och då för att det är nationaldagen så flyger man då runt med stridsflyget helt enkelt. Så det är inget anfall på Israel här, utan det är dess eget stridsflyg som flyger runt och visar att man finns. Så det händer här på nationaldagen. Ja, och det här då med solkrämen just. Då tar man alltså då en bit av aloe veran så här, och sen kan man ta då olivoljan och stoppar man ner här. Så ja, och då ska man få fram den här saften. Framförallt är den som skyddar mot brännskador och mot bränna, men varför inte lägga på det innan man blir bränd. Sen då exakt hur mycket solskyddsfaktor det här blir och så vidare, det kan inte jag säga, men jag säger bara det på mig själv, så länge jag inte är ute jättelänge i solen och så här, så funkar det här. Och man slipper ju alla då parfymer och alkohol och grejer som det är i de här solkrämerna. Man vet inte vad det är till slut. Men det här är alltså helt naturligt då, och som David säger, han smörjer sitt huvud med olja och så. Det är olivoljan och framförallt. Men även såna här grejer är jättebra. Naturligt. Yes, där har ni det från Israel.
Och man vet ju som sagt inte hur mycket det här skyddar. Och det vet man inte heller riktigt med de här solkrämerna och solskyddsfaktor och så vidare. Så egentligen det absolut bästa tipset, det är ju inte att vara så mycket i solen. Och när man är i solen kan man också ha då heltäckande. Så att man inte solstrålarna bränner den helt enkelt. Det är det allra vanligaste egentligen i då Mellanöstern framförallt. Att man har såna här långa tygstycken, de här Saudiarabien. Det ser ut som klänningar tänker man. Men det är liksom rent praktiskt väldigt bra. Solen är väldigt stark och så vidare. Och så krämer, inte säkert krämer, hjälper vilken kräm den är. Och då att helt enkelt skydda sig genom tyget är en ännu bättre idé. Och tunna kläder om, men ändå att tyget skyddar huden just. Så där har vi kanske det absolut bästa tipset. Och inte vara för länge i solen helt enkelt. Ta lite siesta. Men vill man ha krämer och det där, då är det här ett alternativ. Men jag säger inte att det här är det absolut bästa, utan allt är tillåtet, men allt är inte lika nyttigt. Men vad jag själv vill komma bort ifrån, och jag tror många upplever att just det här industriella krämerna och grejerna, de har mycket i sig som vi inte riktigt gillar, och vi vet inte vad det kan ge för då bieffekter. Medan då de naturliga grejerna, då vet vi vad det är och då slipper vi det där. Men som sagt, det är inget så här att man måste göra sin egen eller något, utan vill man köra med de här andra så gör man det. Och sen har vi då det här med oljan nu som jag använder, den från Coop. Och jag visar ju den i första videon där. Och den kan man nu då köpa fortfarande, fast den går ju upp i pris också den. Så nu sist var den 60 kronor. Men om man jämför då med solkrämer så är det minst 120 kronor för en liknande mängd. Så att det här med olivolja är ju som sagt mycket billigare då än sån här andra solkrämer. Och så vet man vad det är i. Men vissa krämer kanske skyddar mot solen också. Eller det gör de säkerligen. Men som sagt, vill man veta vad man har i påsen så är det de här grejerna man kan göra. Men nu då över till nationaldagen. För det är ju väldigt intressant vad som händer just nu i Sverige. Samtidigt som det är lite skrämmande på en gång. För det är ju liksom sagt, huvudpoängen med hela den här serien är att Bibeln är det hälsosammaste för oss. I alla lägen. Både till ande, kropp och själ. Och nu börjar man ju då istället försöka ersätta Bibeln med andra saker hela tiden. Med evolutionen, med humanismen, och med den här vetenskapen och så vidare. Sen behöver inte allting vara fel för det. Och vissa saker har man ju tagit från Bibeln redan av så. Men det drar ett annat håll. Man vill få bort Gud från alla Bibelns Gud, alltså från alla delar av hela samhället. Och glömma bort då att det är just det här som har byggt upp vårt samhälle. Framförallt i Sverige, men även då Israel och många andra länder i Västeuropa, så är det Bibeln och då även Gamla Testamentet, där med lagar och regler, liksom 10 Guds bud och sånt, som har byggt upp vårt rättssystem och alla möjliga saker har influerats av just Bibeln. Och Sverige då, om vi går dit, så det här som hände på 1500-talet var att man sa då att liksom Bibeln ska vara grunden för lära och liv. Alltså allting vi gör egentligen ska vi hämta då vår inspiration från Bibeln. Det är framförallt 1593, det här Uppsala-mötet. Det slås fast. Men det börjar redan här då, för 500 år sedan, 1523. Där läggs grunden när Gustav Vasa tar över och vi får en svensk kyrka, inte då den här katolska över hela Europa och så vidare. Och vi får en svensk bibel och språk, egentligen då mer enhetligt än vad det var innan. Det var lite olika blandningar. Så det är det här som är grunden för Sverige, och det är där också, skulle jag säga, det är därför som Sverige har blivit välsignat av Gud då, att vi har kunnat haft fred så länge, och ja, många olika grejer har kommit ur det här, att vi har tagit Bibeln på allvar. Sen var ju såklart inte allt perfekt på den tiden, men det finns en välsignelse här som nu man håller på då att rasera, och då ser vi ju vad konsekvensen blir. Då blir vi hotade igen där med krig.
Och det är alla möjliga saker och som hotar just Sverige som en nation och sånt där. Och vi har gått med i EU igen. Och även då det här religiösa som jag varnat för många gånger, just ekumeniska kristna grejerna. Alltså det här Sveriges kristna råd och så vidare. Det är också en grej som då försöker förstöra den här kyrkan som, alltså svenska kyrkan då, det är ju grunden för att vi kan ha andra kyrkor också, frikyrkor, som är, har gått ur det här katolska systemet där det var, bara var en kyrka och de påven skulle bestämma, prästerna bestämmer och man får inte läsa Bibeln själv och så vidare. Och det var många irrläror eller felaktiga läror i det där. Så, men då, när vi bröt oss loss så kunde vi komma tillbaka till sanningen igen. Men det här är under attack och hot. Och mycket är det här sammanslutningarna som man försöker då på toppnivå att styra alla kristna samfund och det här via då Sveriges kristna råd. Och nu är en till varningsflagga här nu att det är just han, den här katolske biskopen i Sverige som ska bli då ny chef för Sveriges kristna råd. Och det är ju då en riktig varningsflagga för att reformationen var ju då att vi bryter oss loss från det här. Men sen ska vi förstå då att katolska kyrkan har ju hela tiden velat förstöra reformationen. Man kunde inte stoppa det, men man har hela tiden velat förstöra det. Då har ju bildats de här olika ordrarna, bland annat jesuiterorden, som då nu var en påve, även om han ser snäll ut och verkar trevlig så är han en jesuit faktiskt. De har som mål då att krossa reformationen. Samtidigt som det pågår nu en reformation 2.0 skulle jag säga också då, där vi verkligen går tillbaka till grunden, för reformationen gjorde ju inte allt, alltså ställde oss helt tillbaka till apostlagärningarnas grejer som då var helt från början. Så vi har en hel del grejer att återreformera, men det pågår då en kamp mellan de här krafterna då, de som helt vill förslå oss igen under katolska kyrkan, men sen också då att vi gör det Luther och de andra reformatorerna inte gjorde. Alltså helt tillbaks till apostlagärningarna och framförallt det här med Israel också. Att det har kommit till då, att vi börjar förstå att det är de traditionerna egentligen vi ska vara mer inriktade på än då de här hedniska blandgrejerna inom katolska kyrkan och det här att man har till exempel då firar midsommar och såna här grejer och allhelgona helgen och sådana där som inte har någon grund egentligen i Bibeln alls, utan vi går in mer tillbaks till det lärjungarna höll på med, även om de inte ska bli då lagiska. Till exempel då det osyrade brödets högtid. Traditionen var ju att man åt osyrat bröd i 7 dagar. Nu kör vi det här, vi kör nattvard, kristen tradition, vi kör nattvard på skärtorsdagen liksom. Men sen handlar allting om att käka ägg och massa godis istället, även i kristna sammanhang. Men det är en blandning då mellan då hedendom och kristendom. Nu säger inte jag att man måste äta osyrat bröd i 7 dagar, men det är liksom ingen som gör ens reklam för det, utan det man gör reklam för är liksom käka ägg och godis. Och prata knappt om att man kan faktiskt också äta osyrat bröd i 7 dagar om man vill. Utan att bli lagiskt som sagt. Men det här är en grej liksom man kan fundera på. För att knyta ihop säcken så Sveriges nationaldag firar vi på grund av Gustav Vasa. Och det här, han blev smord till kung 6 juni. Där läggs Bibeln som grund för Sveriges nation och det var en välsignelse. Nu håller vi på att gå åt ett helt annat håll och det enda som kan rädda oss är tillbaks till grunden, tillbaks till Bibeln, tillbaks till kristendomen. För allt annat kommer bara leda i fördärv helt enkelt. Så med det så önskar jag en trevlig nationaldag och kom ihåg varför vi firar.